För ungefär ett år sedan gjorde jag och Joppe en video där vi käkade Wagyu entrecote ifrån ICA. Och vi tänkte väl att det här är väl det bästa köttet man kan få tag på. Men sanningen är att det var det inte. Efter vi har filmat den här videon så kollade vi till kommentarsfältet. Och det var folk som skrev att fan, det här är inte det bästa köttet du kan få tag på. Du kan ju få tag på bättre, dyrare, finare kött. Och då hittade vi Wagyu A5 från Japan. Så efter mycket krigande, efter mycket letande så har jag lyckats få tag på Wagyu A5 från Japan, vilket även sägs ska vara det dyraste och det finaste köttet i hela världen. Jag vet inte riktigt om det stämmer, men av det jag har läst och det jag har sett och fått höra så ska det vara det absolut bästa köttet du någonsin kan få tag på. Och ni får jättegärna rätta mig i kommentarsfältet om jag har fel, men som sagt, det här är det jag läst och det jag fått höra. Jag vet inte om det stämmer. Och för er som inte hänger med i svängarna och vet vad en wagyu-kossa är och var den kommer ifrån och vad det är som gör den så dyr och exklusiv, så ska jag dra lite snabb recap för er här. Den här kossan är då född, uppvuxen och slaktad i Japan, och den blir behandlad på ett väldigt speciellt sätt utöver de vanliga kossorna. De spelar musik för kossorna, de masserar dem, de låter dem dricka öl och massa andra grejer. Och det sägs att kossan blir behandlad på det här sättet just för att de inte ska känna sig stressade, och de ska vara mer avslappnade, vilket gör att köttet i sin tur blir mycket, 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 mycket bättre. Ta allting med en nypa av salt av det jag sagt, för jag är verkligen ingen expert när det kommer till kött och wagyu och allt vad det är, utan det här är det jag har läst och fått höra. Det kan mycket väl vara lite andra grejer som jag har glömt att säga eller att jag har sagt något fel, så ni får jättegärna göra er egen research och bara söka runt på internet helt enkelt. Och med det sagt om det här så tycker jag vi startar igång den här videon. Glöm inte att tumma upp det här klippet och prenumerera jättegärna på kanalen om du är ny, så kör vi igång. Vad är det här för något? Edvard Blom. Ja, det är så. Ja. Han skulle älska det här. Så här står vi med Wagyu, eller Wagyu, A5, kappa. Alltså det här är... Den här kossan har mått jävligt bra. Yes, vi snackade lite off camera innan. Jag tror den här kossan har mått bättre än mig. Nu kanske jag får hate på det här, men alltså, jag får inte dricka öl varje dag eller och lyssna på musik och bli masserad och grejer. Nej, men det är det jag menar. Det jag menar, där är ju en Edvard Blom som har mått jävligt fint. Kolla marmoreringen här. Det är liksom, det är helt insprängt med fett. Det är, vi snackar ju 80-20 fett to kött ratio. Så att det här är en bra jävla köttbit alltså. Jag känner ju det som håller på att prata. I somras så körde jag Joppe då Wagyu som vi köpte på ICA. Det var fint kött. Alltså, det var jävligt fint. Vi ska liksom inte snacka ner det köttet. Nej, det var en entrecote-bit, en Wagyu från Australien. Den kostade upp 2300 kronor kilo tror jag det var. Den här köttbiten, nu kanske jag har fel, men jag tror att jag har rätt. Ni får jättegärna rätta mig i kommentaren annars. Är världens dyraste kött. Alltså det är världens dyraste kött. Och det här kommer från Japan. Och det är där vi har äkta, liksom, Wagyu A5. Och vi sa ju det i den videon, alltså. Kommentera om vi ska testa riktig Wagyu nästa gång. Och det var så jävla många som skrev det, så jag känner bara, why not? Så jag måste ge en stor shoutout till Buff. Burgers & Pastrami i Stockholm, SMM, där jag alltid går och käkar burgare. Det är deras köttleverantör som har löst den här till mig. Den här biten som jag håller just nu kostar 7000 kronor. Det är helt sjukt. Det är sjubalobas det. Ja, det är sjubalobas, så jag vet inte riktigt. Det här är insane. Det här är helt insane. Ja, jag kan börja med att säga att det här måste ni fan tumma upp det här klippet för. Det här gör vi fan inte varje dag. Jag vet inte ens om vi kommer om det här. Kanske om den får jävligt bra respons. Så subba, like och allt jävla möjligt. Gör det för min skull för fan. För jag vill köpa, käka mer av det här köttet. Så ja, exakt. Ge en tumme upp. Det kanske blir 2 eller 3 KG nästa gång. Det här är 1 kilo. Det ser inte ut som 1 kilo. Det känns inte som det. Men jag la det på vågen innan. Det är 1 kilo. Vad gör man då när man ska göra det här? Jo, man bjuder över 2 personer som verkligen vill käka det. Joppe, det var liksom en självklarhet. Och jag minns ju förra gången när du och jag var en som gjorde det här. Då var det ju liksom... Cornelius hörde av sig och var så jävla förbannad. Och ja, han ville komma över och käka och så vidare, men... Kändes ju inte helt bra hjärtat liksom. Nej, exakt. Så... Idag har vi bjudit över honom. Alltså, jag måste verkligen bara tacka väldigt, väldigt mycket att jag får vara här idag och pröva det här fantastiska köttet. Vänta, du måste hålla er. Just det, du måste hålla er köttbiten. Det här är historia. Det här är gugga grejer som man säger. Ja, prosit. Ska du ha den här? Ja. Den här köttbiten är inte att leka med, så ja, jag är redo i alla fall. Det kan jag verkligen säga. Nu är grejen så här att vi vill testa och experimentera lite med den här köttbiten. Nu kommer det komma väldigt mycket hate förmodligen. Ja, och vi kan ta det, jag kan backa det, jag är helt redo. Vi kommer göra så som man ska göra med köttbiten, för det finns ju vissa regler man får göra med det här köttet och inte göra. Men vi kommer göra burgare av lite grann av köttet idag. Man måste ju. Det är liksom, man måste. Nu har vi den här möjligheten, vi måste vara på den. Vi måste testa. Går det liksom att göra en bättre burgare liksom än med det här köttet, så att vi är tvungna. Jag känner ju någonstans här att vi kanske, ärligt talat idag, kommer skapa Sveriges eller en av världens dyraste hamburgare.
skulle nog kunna kosta. Det är nog, det ska vi räkna ut sen, grammässigt och så vidare. För vi har bra ost, vi har bra bröd, vi har bra majo, senap och speciellt kött. Så det här är jag fucking taggad på. Det här är också viktigt att tillägga. Vi är fött i Japan, uppfött i Japan, slaktad i Japan, styckad i Japan. Alla vet ju att japanerna gör allt bäst. Så att jag känner att det här känns jävligt bra. Och jag menar, styckad i Japan, knivarna är jävligt fasta i Japan. Jag känner bara att det kan inte gå fel. Allt är rätt om den här steken. Allt är rätt. Nej, korv. Alltså jag har använt den här innan, men jag brukar bara lägga tillbaka den. Ah, okay. Den här använder jag jävligt sällan, den här brödan. För den är så stor och jobbig att tvätta. Men idag är det speciellt. Det är bara på special occasions. Kaxig bräda. Kolla den här då. Barbecue Master, Samuel Strålinger. Det är verkligen det frågan. Får vi se då. Får vi se då. Du unboxar här. Ska jag unboxa? Du unboxar, och det är liksom ett förlåt för att du inte var med i somras. Köttet ska gärna ligga i rumstemperatur i en timme eller kanske till och med mer innan man steker upp det. Men vi kommer nog inte vänta så länge, för vi är jävligt sugna på... Alltså jag är redo att öppna den här bad boyen. Jag tänker att vi öppnar så här lite. Det är den japanska luften som sipprar ut. Det luktar Japan. Det är ju japansk luft där i. Det är för sig en vakuumpacka, så det är inte mycket luft. Men fan. Den här påsen ska du... Ska alltså, du rama in den? Du ska rama in den här påsen, tänker jag. Ursäkta. Nu ser man att den är lite glansig här. Det är inte vatten eller vätska, utan det här är fett som smälter just nu. Det här fettet smakar inte liksom fettet. Det här smakar som smör, har de ju sagt. Och det vi käkade i somras, det smakar också typ ish som smör. Men alltså det här... Kolla på den här. Om man trycker kniven, så finns det här vakuum. Ja. Det är fett. Lyssna. Så klibbig är den här även alltså. Jadå! Här! Sist när vi liksom drar ut en fråga till allmänheten om hur man öppnar en sån här, så fick du något svar och skickade det till mig. Och jag glömde bort. Jag stod och grillade typ igår och så bara stod jag så här och så bara, vad var det nu? Och då började jag liksom så här, och så började jag så här, ja men det var något sånt här tror jag. Så och så liksom och så liksom trog de typ drog så eller någonting. Jag kommer inte ihåg. Nu kommer jag påbörja det som kommer få den här videon att få brutalt mycket hat. Men som jag säger innan, jag är prepared för det, det är lugnt, okej? Okay? Jag gillar att experimentera lite. Jag har sett Guga Food och massa andra roliga nissar och kreatörer på YouTube. De maler köttet, de gör burgare. För att testa lite och de verkar digga det alltså. Nu kommer konen på brädan här. Nu kommer, oh jävlar, okej, okay. All right, okej. Okay. Tackar, okej, okay, tackar. Hur var det man gjorde det här? Just det här var ju jäkla... Fan, ska inte ha något avlopp typ? Jo, men det där avloppet ska vi nog ha. Men vad fan? Det här är ju... Så. Den här är listat på. Den ja, ska den ska vi ha. Exakt. Var det så det var? Ja, för den kommer ut här i så här... Ja, just det, just det. Är du redo? Nej, jag vet inte. Jag har hämtat tvål och vatten alltså. Den här ska vi på här. Typ så, in med rotorbladen, in med... Öppningsväxel, lägg ner. Men det är utombord det där. Fan, det här är ju sån här... Men vänta, det där är inte rätt. Jag gjorde ju rätt från början. Nej, för den här ska ju uppenbarligen in hit. Okej. Okay. Så, det, ja. Det kan ju de flesta lista ut. Ja. Men ska du inte skruva dit den på något sätt då? Vänta, ja vänta. Sniper. Så här, så, så. Så, nu? Fast nu, varför? Så. Jo, men okej, den här sitter bara... Nej, den ska fan sitta fast. Nu vet jag, nu vet jag. Okej. Okay. Så här. Ja, och så sätter du på den här. Exakt. Och sen skriver jag på den. Ja, big brains here. Big brains. Fan, vi löste ni, det. Ni trodde att ni skulle få hat från köttet. Men det här kommer från hat från. Ja, men det är... Trevägsbalk och en regel. Men igenom. Fan. Det är... Ja, just det. Den här jäveln. Så. Ja. Så. Och sen är det bara... Åh fy fan, nu kör vi det här. Ingen press. Jag kör då... Jag touchar. Kan jag ta den här, alltså härifrån? Ner måste vi ha. Där. Börja med lite då, inte jag, så kan vi väga sen.
scenen här. Där det är jätteskönt att bara toucha. Vi får upp big här just nu. Det här är fett, man ska inte mala det köttet. Sorry guys. Nej! Det där är ju fettet. Det är klart att fan blir sådär. Nej, jag tog typ inget fett alls. Man ska inte mala det. Det är något fel, det var ju såhär andra gången jag körde också. Det här är fettet. Nej, det är inte. Jo, det är för att den är så jäkla fel. Kolla, det ska inte vara så. Det ska inte vara så. Vad i hela helvete är det som händer? Alltså vi kan inte ha med det på YouTube. Vi har ju liksom stått och snackat lite, B-rolls, gett call och sådär. Och sen har vi kört ett legat och som ni såg, jävligt glansig. Vad som har hänt är att den är så extremt fettig. Så fettet smälter ju och det är ganska varmt nu. Så när vi körde ner den i grinden så fick vi inte den här snygga, fina strimlarna som man får liksom när man maler kött. Som ofta ska, gärna ska vara lite kallt, för annars smälter det. Den här var inte kall så den smälte in princip. Så vad vi har att jobba med är ju... det här. Jag tycker inte de här ser så jätteilla ut. När du väl smärsar dem. När du väl smärsar dem så ska det ändå ner i magen. Och det kommer bli bra liksom. Men det är för att, Sampe snackade, vi har gjort fel inställningar. Men det är för att den var alldeles för varm när vi lade i den. Okej, då tycker jag ärligt så här. Den här lilla biten som är kvar här, ska vi lägga in den i kylen nu? Nej, det kommer inte göra någon skillnad. Nej, det spelar ingen roll. Vi kör in den. Vi kör in den ner, den får hamna ner den här också. Det är ju liksom, och sen så bara smashar vi skiten. That's it. Alltså ja, det är inte optimalt, men nu får vi jobba med det vi har. Och vi är så jäkla dåliga på att planera. Och då får vi göra det här liksom, bästa situationen. Lyssna nu, vi har fuckat upp lite grann nu. Men vi har typ, alltså 70-80% kvar som vi kan inte fucka upp. Det ska exakt. Vi ska inte fucka upp den. Nej. Ingen tändvätska då, kommer det sig? Vi kände att vi vill köra pure idag. Pure. Only nature. Så när det kostar så bra liv så skiter vi i tändvätskan. Så vi håller det naturligt. Där vi ska smasha våra jättefina bollar. Så jävla nice alltså. Ja, jag vet inte. Okej, så Nocco släppte en ny smak idag. Golden Grape. En ny Del Sol smak. Ursäkta, Golden Grape Del Sol. Del Sol, förlåt. Så vi tänkte testa den här jäveln. Ni, jag drack den innan. Ja, du gjorde den. Faktiskt, men ni har inte gjort det. Den släpptes idag faktiskt, så vi... Vill du dra en skål på den, John Boitman? Självklart. Hej, Len. Den här är god. Den här är god. Jag ska vara ärlig och säga att den påminner... Ganska mycket om Blood Orange. Caribbean? Caribbean? Nej. Den är mycket sötare. Det här är ju vin. Den här är god. Den här är god. Den här var riktigt nice, tycker jag. Den är start god. Men alla de där Del Sol smakerna har varit riktigt jävla bra, tycker jag. Ja, faktiskt. Jag tycker fan Nocco upp på sitt game. Ja, bra. Jag tror att förut var det så här, ja men varannan var bra. Eller var ja, faktiskt. Då var det en dunder liksom så här, när Perre kom. Parre var bra. Vilka var mer jävligt bra i Golden Days. Alltså jag var ju den som äpplesider. Troppen var fin. Alltså, när den kom, det var ju... Men nu för tiden så tycker jag fan, nu blir man ju aldrig besviken. Det var trevligt. Jag var fan lite surprised. Jag hade ingen aning om att det skulle komma en ny smak. Jag brukar få veta typ... några månader innan. Men jag hade ingen aning om det. Nej. Så bara se Nocco lägger upp att det kommer en ny smak om typ 2 dagar. Jag bara, what the fuck? Nej, men det var nice. Skål! Den här är varm som satan. Det är dags. Vi måste testa. Okej, ja. Den är... What den the fuck? Du skulle lägga handen och bara... Ja, det var det bra. Ska jag testa med en skinkbit? Ja, det är den alltså. Ja, ska jag göra. Ja. Temperature check. Det borde bli en ny grej. Nej, den kommer flyga på grejer. Se på det. Ja, jag vet inte alltså. Kan man få en flipp på den där, eller? Ja, kan jag få en flipp? Snyggt. Ja, man ser ju stekigt. Ja, ja, det är en bra stekigt. Ja. Den här fastnade ju ganska snabbt där. Varm? Det sjunker liksom. Den är varm. Den är jättevarm. Ja, den är, ja, den är överdrivet varm. Tja allihopa. Samuel här igen. Ja, tja. Vi är tillbaka här. Vi har bröd från BAP. Jävligt fina bröd faktiskt. Så det tackar vi Bocka för. Det här var dock lite fult. Vi har lite andra där inne men det är skitsamma vi kör. Sen har vi sån här senap. Yellow, vad heter det? Mustard. Ja, något sånt där. Och där är liksom jävligt bra senap på burgare. Jag tycker senap på burgare inte är så nice. Men den här... Då blir det jävligt gott. Det är faktiskt väldigt gott. Och jag tänker så här, mayo, mycket fett och så vidare. Vi har redan extremt jävla mycket fett på det här köttet inne.
Så vi använder inte mayo. Så vi kör lite senap på ena början. Och så kör vi bara ost. Och det är då Väddö gårdsmejeriost. Det här är den bästa osten som finns i Sverige, tror jag. Jag vet att jag alltid har sagt att IK-osten är den bästa och så vidare. Men ärligt talat nu, när det kommer till kvalitet. Då är det Väddögårds. Önska att jag hade spons alltså. Önska. Senast. Den här kommer vi köra en ostskiva. En. Jag får köra en bara. Ja. Och nu är frågan. Om jag ska börja lägga upp. Hallå, är det dubbelpuck eller är det bara singel? Det är singel. Vi kör singel. Ja. Alltså. Ja, men det är bra. Det är bättre. De har fastnat till lite. Alltså det är nog stora puckar. Vi lade in dem i frysen så att det inte skulle vara en smet. Man vill liksom inte smärsa någonting som har samma konsistens som majonnäs liksom. Så det ni ser här, det är då väldigt, väldigt, väldigt mycket fett. Vi tog den där stora vita fettbiten och malde ner den också för att få det här. Som sagt, det ska inte se ut så när man maler. Det är köttet som är för smält, för varmt. Det är för mycket fett helt fast enkelt. Tror du inte det kan bero på lite att vi valde att smala ner fettkappan också? Kanske lite. Jo, lite grann. Men vet du vad? Det här är liksom ett experiment som vi kan kalla det. Dumma saker. Jag kommer faktiskt börja med att toasta brödet lite grann. Så snabbt. Det blir lite temperature check också. Ja, men exakt. Så snabbt som fan här. Så, vill du ha mer yta på det? Typ inte alltså. Nej. Jag vill typ inte det. Kör ditt race nu. Det hänger lite på dig här. Att det här det hänger mest på Sampe. Ja. Om något blir fuckat, då är det Sampe. Okej, det här är sjukast här. Vi kommer se någonsin. Svarsen! Tackar! Åh, herregud. Det här är så sjukt! Oh my god, det här är så sjukt. Åh, vad solen är. Det är nästan lika dubbel av den här. Jävlar vad det luktar gott. Bra. Bra Sampe, du kan det här. Kom igen, det är nu det gäller. Det här är det du född till. Nu gäller det väldigt mycket här. Åh, vad vackert! Okej, okay, pill upp den här även. Jag har den med mina fingrar. Ja, det är snyggt. Alltså grabbar, vet ni vad vi har gjort precis? Ja, jag vet inte om det var bra, men alltså... Fast det här var bra. Det här du var löste bra. Det snyggt som fan. Oh, jävlar vad snyggt du löste det. Mina fingrar! Nej, alltså var den bara badad här. Lyssna nu, jag tycker vi kuttar den i två. Och gör en dubbelpuck. Det blir ingenting kvar av det. Ja, listen, jag tycker vi gör så. Okej. Okay. Ja, gör det. Ja. Det är din bit. Och vi får köra direkt nu innan den blir för varm. Då säger du en dubbelmacka eller? Av den där. Vi kör en dubbelmacka här, 100%. Så nu måste vi vara redo här igen. Är redo med osten. Det här gillar jag. Bra att du tänker liksom ett steg före oss andra. Bakåt. Jag får båda. Oh ja. Den är inte så rund och fin, men det är skitsamma. Den här då. Jag riskar att den är rå i. Lägger på den så här tänker jag. Oj. Det kör. Fan. Kontroll som ett tag. Vi blåser. Det är klart. Åh, alltså, iskallt. Bara sätta på den så där. Bara så där. Vänta, vi har lite mer rest där. Mycket. Allt ska på. Åh, för helvete. Vad fan har vi? Här, mina damer och herrar. Så har vi... Kolla på den här dubbelmackan. Nu snackar vi wagyu. Vi snackar på riktigt nu. Alltså, började för tusentals kronor. Nej, inte tusentals, men alltså, vad är det här? Jag vet inte vad om man ska lägga 2500. Första tuggan, den är din. Är det? Är det första tuggan min? Ja, kör. Okej, boys. Jag kommer börja med att ta en tugga av den här senapsburgaren. En puck här. Kör vi. Jävlar. Där kom fettet. Jag testade dubbelmackan också. Åh, jävlar. Den här kommer vara juicy. Den här kommer vara... Det här tror jag är bättre. Och där! Är det så? All over! Oh no!
Vilken jävla burgare. Var det bra? Det är sant. Nej, men ta en tugga. Okej, vänta. Jag måste välja ut rätt ord för att beskriva det här. Jag tänkte som en... som en rulltårta nästan. Fylld av smör, ost och bröd som bara smälter. Den är så mjuk. Alltså den, allt här är mjukt. Ingenting, det är bara allt smälter. Jag tar en tugga av singeln. Salt. Vi hade inte salt för att vara så stressat, men det är det som saknas, salt. Det är så jävla gott. Helt gott. Alltså, kan ta en till tugga eller? Okej då, okej då. Alltså, folk bara, vad fan hände? Du kan ta hela den här. Säker? Ja, jag är säker. Allvarligt? Ja, allvarligt. Jag skämtar ju. Nej, en present. Alltså, det är fan finaste gjort för mig. Den här är brutal. Den här är brutal. Jag vill ha en till. Eller kan vill du kutta upp den här halva typ? Så fula liksom bollarna var från början. Jag trodde inte det skulle bli så här bra. Nej. Jag vill ändå säga att vi savade det mot slutet. Ja, men vad fan. Ja. Applåder, grabbar. Det här var riktigt bra. Men så vi, återigen, vi är amatörer. Men vi tänker att vi börjar med att köra en sån här bit. Som vi kör liksom på sida sida. Jag tycker nästan den är lite för bred. Lite för bred tycker du? Ja. Kör vi den så här då? Nu när den är så varm så kan vi faktiskt köra den så här. Mm. Och den här ska vi nu testa hur den blir. Jag vill inte fucka upp någonting här så jag kör handen. Ja, men vadå? Ska jag lägga på den här? Kör nu. Kör. Det, men vadå? Ni är redo med resten eller? Med resten? Eller är det jag som är boss nu? Det är du som är boss nu. Det är du som är boss. Nu kör vi. Fan. Ja. Alltså det där är kom igen, du har det uppe. Nytt PB, kom igen nu. Ett, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio. Okej, Sai, jag kan säga att den är mör. Åh herregud, det där är så jävla perfekt. Så här, jag tror många gillar den så här. Men jag skulle säga att den här kan ligga lite till. Men det är också att vi inte har låtit den vila så länge. Och som man säger så här, det är inte köttet jag skär igenom, utan det är stekytan. Det är den som tar emot. Och nu eftersom jag skar upp den här förut så vet jag att den här, det finns en bit på den här fettkappan som är jävligt seg. Så att jag kommer göra så här nu. Kan man börja ta? Ja, för fan. Oj. Alltså, jävlar! Oh, fuck! Åh jävlar! Alltså det här är inte ens kul. Det här är fan läskigt. Det här är inte ens kul. Alltså, skojar ni med mig? Alltså det här är matorgasm. Det här är, alltså. Nu måste vi in och hämta mer alltså. Så här, det här kommer ju från first time. Jag har ju aldrig käkat så här bra kött förut. Och det här var... Alltså, det här är något annat. Det är något annat. Lägg 10 lax på det här om ni har det. Alltså det är värt det. Skippa Gröna Lund i sommar, skippa Liseberg. Köp en sån här stek under sommaren. En stek. Låt oss säga att din partner är vegan och så vill du inte att det ska vara det längre. Så ger du dem en sån här kossa. Eller en sån här bit. Ett, smakar guld. De kommer aldrig vilja återgå till veganien. Och två, den här kossan har haft ett jävligt bra liv. Så det är ju ett botemedel. Det här är liksom nyckeln till frihet och livet. Oh! Det är för jävla trevligt. Alltså det är, nu är det som att på riktigt. Vad saknas? En corona i min högra hand kanske. Jag vet inte. Eventuellt en ettan portion också i min vänstra. Så de två tillsammans och lite vägjojo och lite grejer. Det blir fan jävligt nice. Men nej, det är jag mår bra med. Det är inte mycket att klaga på. Skön värme från grillen också. Det är... Sen så köpte jag på direkt. Mina damer har rör. Woo!
Ja, det luktar alltså, gott som fan alltså. Jag får bara säga det. Det kött alltså. Nej, det luktar upp guld alltså. Ja, det gör verkligen det. Alltså vi har kött för så här 7000 kronor, men vi sitter och käkar på liksom golvet liksom. Nu la jag lite extra salt på den här. Du. Skål. Skål fan. Ja men fy fan. Det här alltså det här är... Det handlar inte om att vara mätt och inte. Nej. Tera, ta den där jäveln. Ta den där. Ja. Alltså. Det här är så sjukt. Hur smakar det? Det här är första gången du äter något sån här. Mm. Det smakar ju helt annorlunda. Smakar guld. Alltså det var jävligt gott. Det är helt bara smält. Det var smält i munnen. Man kan typ tugga det med tungan. Ja, okej. Okay. Det är det. Det är det sista köttet vi har kvar då. Ja, så är det. Alltså den här tycker jag är nice. Den här köttbiten. Den där är bra. För jag tycker det är lite onice när det är för rött. Det här älskar jag. När det är så här. Jag tycker det är väl. Alltså det är väl. Jag vet inte om någon. Ja, det är alltså, i princip är well done. Mer animalisk. Och gillar ju. Den här. Ja, men då. Det var en bättre köttbiten. Det är de bästa. Hur länge tror du man kan sitta och äta dig? Alltså jag så här... Men jag vet inte. Det här är ju, fattar du, har den här en godispåse liksom? Säljer det här i lösviktsavdelningen och bara plocka på sig en liten... Det hade varit, jag hade robbat några gånger alltså. Smash and grab liksom. Den där kommer du, ja. Alltså, det är mm. Alltså vad är det vi äter? Alltså verkligen. Det känns inte som kött. Jag kan inte sluta fatta det. Jag vet inte vad det är. Att det, ens, alltså att det här är kossa är helt. Men det är så sjukt att det här är liksom inget nytt man äter. Utan man har ätit det här hela sitt liv och ändå smakar det annorlunda. Man vet vad det är, men det är inte det liksom. Uff. Jag tycker det är så jobbigt för man vill ju fortsätta tugga och känna smaken. Men det så här smälter bort. Det bara försvinner. Det försvinner så snabbt. Och för er som inte riktigt hänger med svängarna. Jag tänkte att jag skulle ha sagt det här från början, men nu är vi i slutet nu. Men det här är ju en kossa vi käkar just nu. Den blir ju inte behandlad så som vanliga kossor om man säger så. Den här kossan får lyssna på musik. Alltså de spelar instrument och så vidare för den. Gitarr och så vidare. De blir masserade, de får dricka öl. Säkert massa andra grejer också, men det är de grejerna jag vet. Varför man gör det här då för den här kossan, det är för att de inte ska bli stressade. Om jag har fattat rätt. Att för köttet blir ju helt annat och det blir mer fett tror jag. Köttet blir helt annat om de inte är stressade. De ska vara lugna och avslappnade. Har jag fel? Har jag rätt? Ja, jag vågar inte svara för att jag har inte stenkoll. Nej. Men det är väl sant. Jag har läst någonting om det. Och det känns ganska rimligt. Men jag vet inte allting. Ni kan annars alltså googla eller bara sök på YouTube. Alltså vad grejer kossa. Ja. Någonting så kommer upp säkert någon dokumentär. Någonting eller lite clips på YouTube. Och det är den äkta vagyn är liksom. Det är Japan. Det är den här jäveln. Ja. Det är helt sjukt att den är så. Men vad slår det här egentligen? Alltså är det något som slår där? Grejen är, jag snackar ju lite med dig om det går tror jag. Mm. Och det är så här, vad är nästa steg efter det här? Och helt ärligt, jag tror det är, man har ju sett det så här Dubai, du vet den här salte grabben som håller på med salt och grejer. Ja, guldburger. Ja, det är det. De har ju wagyu där. Men de ligger på guld på köttet som inte ger någon smak. Men det ska se flashigare ut och det ska bli dyrare. Jag vet inte vad som kan bli godare än det här. Jag vet inte, det kanske finns någonting. Alltså jag är mållös, jag kan inte prata så mycket liksom. Mm. Jag är fortfarande helt förbluffad. Mm. Alltså det är det här man liksom alltid... Såhär, ja men... Undrar hur det smakar. Ja, verkligen. Nej, men jag tänkte säga, alltså när man liksom, man blir rik, det köper liksom inte lycka. Mm. Men om jag hade oändligt med pengar, och jag hade ätit det här varje dag, då hade jag fan lycklig. Men det jobbiga nu är att nu ska vi gå tillbaka till vanligt kött helt plötsligt. Ja. Hur fan ska det bli? Det kommer ta en tid, allt kommer alltså. Ju vara segt. Jag blir vegan förutom när det är wacky. Alltså, jag vill se dig ta en sån. Sån här. Ja. Jag trött. Du äter alltså verkligen, nu är det 100% fett. Det är inget annat. Alltså det är liksom, man får inte vara kinkig, men det är ju
det där är ju gott. Alltså det är ju gott så. Men jag hade inte ätit på vilken kossa som helst. Men på den här kossan, alltså så hade jag faktiskt där fettet. Ta den till bit. Nu är det faktiskt någon procent kött där. Ja, typ en halv. Men ta den här då. Lite salt. Och så kör jag liksom the grace. Men vill du veta skillnaden här? Med det här? Är det ens någon skillnad på det där? Nej, och det? Det är exakt det jag skulle säga. Att det är exakt samma konsistens. På det här då. Det här då. Som ni ser här, liksom det här. Det är samma konsistens som det här då. Båda är bara, du biter inte igenom någonting. Det är mjukare, men det smakar samma. Då hugger vi in, grabbar! Ja, det måste smaka. Jag kör en sån här rackare. Vi prankar dig. Det var mjukare. Det är inte äckligt liksom. Nej. Åh, jävla vad lent det var. Ja, visst är det. Jag föredrar ju den där, för det man inte hade här, det sa skillnaden var också. Det är ytan. Ja, det är sant. Lite så här knapigt vill man typ ha. Frågan är, boys, vad är nästa steg efter det här? Ska folket få skriva det i kommentarerna? Jag tycker de ska göra det. Åh, oh, vänta. Oh. Nej, jag måste klura på nästa steg. Det är svårt att toppa. Tänk så finns det något annat som är typ dyrare och bättre än det här. Då får ni bara skriva det i kommentarerna. Det kanske är vi som är helt dumma i huvudet som tror att det här är det bästa. Jag kan inte föreställa mig något bättre. Nej, verkligen. Det är så pass. Vi låter kommentarsfältet avgöra, så det är bara att skriva här nere. She knows she too special. That's one of the relationships you want to last forever.